Boh. Ciao. Då har starten gått och nummer ett, Lindsbergs Trolla, är det som leder. Andra häst nummer två, som är Atlas. Tredje, tre, Mr. Muffin. Sen har vi efter lite ytterligare lucka då kort galopp för den hästen nummer fyra, Florian 2. Och längre bak hästarna 5, Hasselbos Komet, alltså står 2, Björklunds Lotus Blom. Men i ledningen framme i första kurvan, där är nummer 1, Lindsbergs Trolla. Det är fortfarande 20-30 meter ner till nummer 2, Atlas, och Mr. Muffin, nästa häst, häst nummer 3. Sen ser vi som fjärde nummer 4, Florian 2, Hasselbos Komet. Nummer 6, Astor 2 och Björklunds Lotus Blom är det som avslutar. Då har vi dem på väg fram till 500 meter. Klass 2 handlar om, kategori A är ponnyhästar. Och närmar sig ledaren, det gör nummer 2, Atlas, 3, Mr. Muffin, men fortfarande är det Lindbergs Trolla nummer 1 som är längden. Diskvalificerad nummer 4, Florian 2 med Kajsa Åström. Så är det nog tre hästar i bredd här med i mitten nummer 2, Atlas, möjligen på väg ner på innerspår. Tar då det spåret utav nummer 1, Lindbergs Trolla. 3, Mr. Muffin är snett utvändigt ledaren. Det luckar på 40 meter ner till nummer 5, Hasselbos Komet. På utsidan 6, Astor 2 som galopperar. Vi har sedan 4, Florian 2 och 7, Björklunds Lotus Blom. Nummer 2, Atlas, i ledningen mitt i sista kurvan. Det är häst nummer 3, Mr. Muffin, som alltjämt uppvaktar på utsidan. Och så är det luckan ner till tredje hästen då, nummer 1, Lindsbergs Trolla. Emilia Ramstedt och Elin Wickman som är i täten. Nästan Atlas och Mr. Muffin. Fortfarande nummer 2, Atlas, huvudet före, kanske en halv längd till 3, Mr. Muffin, som kämpar på utsidan. Vi har dem fortfarande då. Nu är det så att Atlas väl sticker undan och skaffar sig någon längd, samtidigt som Mr. Muffin strular på lite med travet, men hittar benen igen. Och det har inte på något sätt varit någon galopp. Men fortfarande 2, Atlas, 3, Mr. Muffin. Längden ner till tredje hästen som är nummer 6, Astor 2. De närmar sig mållinjen. Mr. Muffin kommer upp på utsidan. 2, Atlas galopperar. Det kommer att bli hårt i mål. Diskvalificerade nummer 5.